Hej! Jag är smart. Är du smart? Min nya uppfinning, kan ni verkligen ha när ni ska ha fester i ert hem? För att kunna ha en trevligare stämning. Om man spelar för högt så vaknar barnen. Då kan de faktiskt dö av att de får tinnitus. Jag vet nu hur de ska dö av tinnitus, men de kommer inte höra någonting när de går ut i vägen. Då kommer en bil och kör över dem. För nu har jag uppfunnit en bil, så akta. Och släng inte ut barnen helt ensam. Då kommer de gå ut och bli påkörd. Och nu är det någon tinnitus. Eftersom ni har uppfunnit här också kommer ni börja spela musik för er. Jag har uppfunnit en stereo. Det kan man ha i hemmet. Som jag redan sagt, att man kan ha det under fester. Fester. Ja, det är ett så. Fester. Och då behöver ni en sån här bandspelare. I förr i tiden behövde man det. Inte nu länge. Nu behöver du sån här då. Okej, nu är det... Okej, det var ingenting. Kom ut med. Så, inte rockabilly. Sånt gillar vi inte. Jag hade fest här en gång förut och då var det de ville lyssna på. Tog de med sig en skiva. Men nu, vi spelar bra musik. Lasse Stefans, det är fint. Stereo kan man ha. Det blir väldigt trevligt med så här fin musik. Bara musiken startar. Ja, här. Bara jag ser dig komma. Då klickar vi på paus. Lasse Stefans, det är grejer. Köp nu denna stereo så får ni en trevlig stund med er familj. Den där danser. Kom och släpa inte ut mig på dansgolvet och bli en riktig räv. Jag har en ny uppfinning. Och det är en dator. Ja, ta aldrig med datorn i bilen och åk samtidigt. För då åker ni och håller på med datorn samtidigt som ni åker. Kan ni köra över era barn? Vill ni det? Nej. Och det skulle jag inte rekommendera om ni gör så när ni gör det där. Men då gör jag så här att vi faktiskt visar vad man kan göra på en sån här så kallad dator. Kan vi med glasögonen på mig så inte jag ser. Så jag ser mina. Gå in på YouTube, gå in på min kanal. Ragnar Svensson. Ska vi ta upp när jag uppfann dammsugare. Så här ser det ut när jag uppfinner saker. Det här är ganska roligt. Att jag faktiskt kollar på mig själv när jag uppfinner saker. Det är en väldigt bra fördel med internet. Men om vi inte skulle haft internet nu för tiden, skulle jag faktiskt inte kunna lägga ut mina saker. Som sagt, jag uppfann ju datorn förut. Fast det var en sån här stor dator. En stor skärm. Men det här, det är en laptop. En bärbar dator. Behöver man ingen stor skärm. För den här skärmen är platt. Och sånt gillar vi väl. Mycket trevligare. Men, då vet ni det. Jag uppfunnit en data. Det kan vara bra att ha sån här data. Fin och härlig. Fin tangentbord här på den också. Man kan ju så här då. Man kan ta på den. Det var alltså mina uppfinningar. Minat med på de två senaste veckorna sen sista avsnittet när jag sist gjorde en dammsugare. Jag var tvungen att gå till doktorn och faktiskt fixa till ansiktet efter att jag hade sugit lös allting. Men i alla fall, jag uppfinner en stereo, dator och en bil som ni inte får köra över bilen. Köra över barnen med. Det är oanade konsekvenser och kanske de dör. Hamnar på sjukhus och får AIDS. Och AIDS vill inte dina barn ha. Och inte dö heller. Så någon av dem får ni välja på. Dö eller AIDS. Gå och köp allting. Ha det bra. Vi ses i nästa avsnitt av Snillet. Så. Filmar jag? Ja, det. Ja.